Hundarna plockar äpplen. Kitten har redan varit uppe och plockat ett äpple som han har i sitt gissel nu, som ingen annan får ta. Men vi ska se. Tvilling tycker att hon ska ha ett äpple också. Hej, Tvilling. Och de högt upp. Hur ska det här gå till? Nu får du tänka. Det är också bra balans för hundarna. Ja. Det hänger ju ett äpple precis ovanför Tvilling nu. Men då måste hon balansera väldigt mycket på bakbenen. Och kolla, nu ska Kit också. Hon plockar ett till äpple. Men de har hoppat kanske. Det skulle vara lite coolt. Nu hittar Tvilling ett äpple på marken. Åh, de är så söta. Han hittar tavranäpple. Han hittar kittenäpple. Det verkar som att äpplet i sig är inte lika roligt som att plocka det.